Okay. Välkomna hit. Jag heter Anna Tellgren och är intendent och även forskningsledare på museet. Och som nämndes tidigare så har vi drivit flera forskningsprojekt här. Och ett av dem som vi gör nu handlar om Pontus Hultén. Men vi tittar också då på andra utställningar. Och utgångspunkten för det här samtalet ska ju vara implosion. Och då har vi i visningsmagasinet presenterat några legendariska utställningar. Och en av dem är implosion genom arkivmaterialet. För det finns ju inte så väldigt mycket kvar efter en utställning. Men det finns en del intressanta brev och även verk i samlingen. Och andra artefakter som vi har presenterat. Och jag tror att du har sett den här. Ja, visst. Så att, det är intressant. Jag skulle väl också vilja säga så här att det här är ett samtal då mellan vår nya intendent Lars Bang Larsen. Som har jobbat nu några månader med oss. Och du är ju baserad i Köpenhamn. Framförallt har kurerat många utställningar. Du har en PhD, eller en doktors avhandling, la du fram i Köpenhamns universitet om psykedelisk konst. Men du har ju också jobbat med en del saker som har anknytning till Moderna Museet, nämligen att du skrivit en bok om Palle Nielsen och modellen som visar också en känd legendarisk utställning i museets historia 1968. Och sen vår tidigare chef Lars Nittve, och du var ju med oss fram till 2010. Och sen har du ju gjort många saker, men det, framförallt så har du ju varit i Hongkong och arbetat med uppbyggnaden av M+, och det kanske vi får höra lite om också. Ja, om på ni slutet. Frågar. Ja, i det här samtalet. Och jag tror att det är ju många här som är spända på att höra er tala. Så varsågoda och välkomna. Tack. Tack. Ja, men ja, jag är ju dansk. Jag ska försöka att tala tydligt och skandinavisk så att ni kan förstå mig. Jag vet att Lars förstår mig. Ja. Så är det. Ja. I hvert fall, sådan er det. Sådan er det. I hvert fald så vi talte sammen for 20 år siden. Vi havde et interview i forbindelse med den udstilling, som du tog initiativ til på Louisiana, da du var direktør der, Now Here. Just det. Og det fungerede jo godt. Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det. Jeg er ikke bange for dig, Lars Bang Larsen. I hvert fald, jeg har forberedt nogle frågor til Lars. Og Lars har lovet at give en guided tour en virtuel guided tour i implosion, også ud fra installationsfotos fra den gang. Og så til slut så kan vi tage nogle spørgsmål, nogle frågor fra salen selvfølgelig. Jeg har til at begynde med har jeg fundet nogle citater om implosion. Okay. Så i 2008 havde Dagens Nyheter en historisk oversigt om i anledning af Modernas 50-års jubilæum, så sådan en slags historiske highlights, ligesom så de skriver blandt andet 1984 succes for Matisse-udstilling med 181.000 besøg på Moderna. Så hopper listen hele 3 år til 87. Implosion. Intendenten Lars Nittves epokegørende udstilling med postmodern kunst. Og så derefter Picasso drager 277.000 besøgere i 88 og så videre. Jeg fandt også en anden artikel i Dagens Nyheder. En artikel fra 2001, hvor journalisten observerer, at med implosionen var det sidste gangen, at Moderne Museet kom at stå i kunstlivets absolute centrum. Ja, we beg to differ. Men, altså, dum journalist. Det er det mindste sandt, at implosion var et helt centralt projekt i nyere skandinavisk udstillingshistorie. Altså en, ja, Vartendelera hedder det jo så åbenbart på svensk. Ja. Der er også det med mine venner, som arbejdede med kunst på 80-tallet, de får livs i øgerne, når jeg siger implosion. Men altså, 87, det er jo en tidsrejse. Og jeg forestiller mig, at skandinavisk kunstliv har været ganske komfortabelt på den tid.
sådan institutionelt set. Der var ikke nødvendigvis alle disse globale impulser, som man skulle tage stilling til. Men pludselig så kom den postmoderne kunst fra resten af Europa, fra USA. Så altså implosionen har jo været ganske eksplosiv, haft ganske eksplosiv effekt, forestiller jeg mig. Også. Ja, altså både ja og nej skulle jeg vilja säga. Altså, jeg tror at det var så her, at jeg tror at Moderna Museet stod väldigt ensamt för att göra någonting som var i kontakt med, kan man säga, resten av världen och vad som skedde och som var viktigt i världen. Jag tror att det också var några rätt långa språng mellan de viktiga utställningarna. Men jag kommer ihåg att jag läste om mitt förord och min katalogessä idag på förmiddagen. Att öppnat den där på 30 år, den här katalogen. Men, och då såg jag att jag skrev i förordet att jag såg utställningen lite grann som i dels förstås de här utställningarna på 60-talet som Daniel nämnde. Men också på Moderna Museet under, det här var ju när Olle Granat var chef, så var det en fantastisk Daniel Buren-utställning. Mm. Det var en väldigt, väldigt bra Marcel Brotters-utställning. Och Vanishing Points tror jag ni har pratat om, va? Här också, det har varit ett samtal om. Som också var, som introducerade mer en sorts, man kan säga, postminimalistisk position eller någonting sånt. Så det fanns några hållpunkter, men man kan säga att ändå det landskap som utställningen hamnade i var ju liksom, det var inte så att man hade, att man via kritik och vad som hade skrivits i tidningarna eller visats på gallerierna så var förberedd på det här. Så på så sätt har du helt rätt att det kom liksom som från månen nästan. Fastän det absolut inte kom från månen, det kom från inte så himla långt bort. Men hvordan var receptionen på det tidspunkt? Altså nu har vi hørt, at det var... Nej, men den var nog... jeg kan nog säga at den var förbluffande positiv. All right, ja. Altså, jeg kommer ihåg at vi fik i de stora dagstidningarna, som alltså Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet, så det var nog... Alltså grundtonen var positiv och det var ganska stort uppslaget, och man också att tidskrifter och magasin hade liksom pre-publicity, alltså artiklar i förväg och sånt. Så det fanns någon sorts liten upphetsning över den, va? Så att det var generellt sett, tyckte jag nog att det var rätt positivt att det kom. Jag tror att det kom fler besökare än vad vi hade räknat med då. Right. Det var inte några Matisse-siffror, men det var ändå rätt så bra besöksmässigt. Jag kommer ihåg att vi jämförde lite grann för att få någon sorts kalibrera mot de stora utställningarna på 60-talet, som man tror var gigantiska publiksuccéer. Och det var de inte, de flesta av dem var. Vissa var raka motsatsen, men de hade en väldigt liksom gjorde ett intryck. Så att, ja, alltså jag är ju också så här nu, alltså minnet fungerar ju så att man minns ju det positiva och filtrerar bort det negativa. Så att, nu minns jag som att det blev ganska väl mottaget. Eller till och med väldigt. Det som var också ovant för museet var ju att vi fick recensioner i internationell konstpress. Det kom kritiker resande från Paris för att skriva i Art Press. Och den kom på omslaget utav Art Press och sådär. Så och de amerikanska kritiker, engelska kritiker kom hit och skrev om den. Och det hade vi inte upplevt sedan 60-talet. Nej. Så att det, på så sätt så var det... Och det har ju också att göra med att det var konstnärer som många var intresserade av. Alltså de individuella konstnärskapen tror jag attraherade då ett internationellt intresse, kanske mer än själva temat i sig. Så kan det nog vara. Men det var ju inte bara en vattendelarutställning, det var ju också ett paradigmeskifte inom för konsten, alltså det konstsyn som utställningen representerade. Det har jo været noget andet. Altså sådan var det i Danmark i hvert fald. Der var sådan, ja, som Daniel lige sagde, de moderne, de postmoderne. Ja. Og de moderne, de orkede ikke læse de der franske filosofer, så de var sådan, de afviste det postmoderne. Altså, det var sådan, har været nogle spændinger omkring det? Nej, så det var det där den där vattendelardiskussionen, den skedde ju då lite efteråt. Mm. Och den drevs egentligen utav en rätt mycket av en kritiker på Dagens Nyheter, Lars O. Eriksson.
Så jag, det intressanta tycker jag lite grann när jag tittar på den här utställningen och vad min intention med den här utställningen var. Alltså jag kan ju tycka att den här vattendelardiskussionen, det gör faktiskt det här man kallar postmodernism till ett nytt steg i modernismen. Aha, nu kommer en ny riktning, ett annat sätt att tänka. Mm. Precis som kubismen eller futurismen eller surrealismen eller och så vidare. Va? Och så att jag tyckte att det var att se det som en strikt vattendelare upplevde jag som egentligen att man trillade ner i en modernistisk fälla om ständig fortsättning, så här, ständig utveckling. Och jag tyckte det, alltså den undertiteln till utställningen är ju ett postmodernt perspektiv. Det vill säga att jag såg det mer som egentligen att man en rad samtida konstnärer och debatten och den poststrukturalistiska franska diskussionen och kritiken som var inspirerad av den pekade egentligen på att man kunde läsa historien på ett annat sätt. Och alltså titta på en, alltså en, den bör, alltså utställningen börjar faktiskt med Marcel Duchamp, Picabia. Yeah, och de facto, alltså man började med att gå in i Moderna Museets Duchamp och Picabia-rum, installerat av Ulf Linde. Och sen gick man vidare in i det första rummet som så här, vi kan gå igenom det sätt. Men det var ett sätt att se att man kan faktiskt se att det kanske inte är ett brott. Det finns bara olika läsningar och det finns olika historier så att säga i 1900-talets konst. Så att jag försökte lite grann nedmontera brott-tanken, men den uppstod i alla fall. Därför att det finns ju några så här, framförallt i de amerikanska, lite yngre, vid den tiden yngre konstnärskapen, så fanns det ju någonting utmanande mot några såna här grundläggande idéer om vad som var konstnärlig kvalitet och eviga värden och essens och sådana saker. Va? Ja. Så att det, liksom låg någon sorts konflikt inbyggd där, men utställningen försökte egentligen inte driva den tesen. Nej, det är ju viktigt att understreka, för det var inte bara en 80-talsutställning eller en generationsutställning. Alltså, det är ju en genealogi med Picabia, med Duchamp, men också med minimalism och konceptkunst. Ja, så där är 60-tal, 70-tal, 80-tal. Kan du fortælle lite om den genealogi du bygger upp där i? Ja, vi kanske kan nästan titta på bilderna. Det kan hjälpa oss lite. Alltså, jag ska säga först, vi tittade på affischen här. Den var faktiskt designad av Joseph Kossuth. Var vi väldigt stolta över. Oh, wow. Att han gjorde affischen åt oss också. Men ja, alltså när man gick, nu är det så här, det här är ju i den predigitala eran. Det här är Hasselblad och storformatskamera-eran. Det finns inte många bilder från den här utställningen faktiskt, måste jag säga. Det är inte som det är nu där man har ett väldigt rikt bildmaterial, utan det är rätt begränsat och den visar inte alla aspekter. I alla fall har vi inte hittat de bilderna som visar alla aspekter av utställningen. Men om jag reser med ett ögonblick, så jag ser också vad jag pratar om. Så var det så här att först kom man in i ett Duchamp-rum. Eller Duchamp och Picabia. Och det var liksom en sorts startpunkt då, kan man säga. Sen nästa steg, och det här var väl delvis drivet utav också det gamla Moderna Museets nya byggnad. Som ju bara levde i 20-tal år eller någonting sånt där. Men en del av er kommer säkert ihåg det. Det fanns en sorts passagerum först innan man kom in i det större galleriet. Mm. Och där som en sorts avstamp, en sorts komprimering men också en sorts konceptuell signal så visade vi en installation av Alan McCollum som var amerikansk konstnär. Och på väggarna sitter ju då hans plaster surrogates och de, alltså en gipssurrogat som ser ut som små i lite varierande storlek målningar, alla med en sorts beige, rosa ram i varierande grader, ibland lite mörkare, ibland lite ljusare. Och sen så som en vit passepartout och sen en svart bildyta. Och det här kunde man ju säga, det symboliserar någonting, en känsla av uttömning av liksom bilden. Alltså det här är ju konstnärer som arbetar påverkade av mediaexplosionen och så vidare och en känsla av att man lever i ett enormt bildflöde och att det här bildflödet och det här att allting är medierat på något sätt
tunnar ut. Jag ska inte göra en lång, men alltså det här var en rätt viktig avstamp, för det sa väldigt mycket, och samtidigt som det hade en rätt hög wow-faktor så där. Det här var liksom wow när man kom in i det här rummet. Och i mitten står det som man kallar perfect vehicles, som ju är misstänkt lika, men de är väldigt färggranna, men misstänkt lika gravurnor förstås. Mm. Jag ska inte ge mig in i alla tolkningarna, men det här var första rummet. Och sen ser man faktiskt inte nästa steg man kommer in i. Då kommer man in i ett rum som var riktigt så här hardcore, kan vi säga, minimalistiskt. Det var två skulpturer av Donald Judd och en tidig skulptur från 1966 utav nu får jag sån här blackout. Så nu tittar jag på listan här, alla deltagarna, konstnärerna, så börjar jag komma dit så småningom. Om listan är korrekt och jag inte läser för slarvigt. Dum jag är i huvudet. Robert Morris, som vid den tiden var liksom en av de som också etablerade, kan man säga, minimalismen. Och sen kom man ut, nästa steg man kom ut, då kom man ut här där det var några verk utav Rauschenberg, förstås monogram, men också utav Jasper Johns. Och där, då kan man säga att, och sen nästa steg var att man såg några klassiska 60-talsmålningar utav Andy Warhol också. En, våran Marilyn-målning, eller våran säger jag fortfarande, men Moderna Museets fantastiska Marilyn-målning. Och en parallell pendang till den som är en sån här med elektriska stolen, också i repetition. Och jag tror att hela det här, det handlar ju om massmediabilden, repetitionen, liksom flödet utav bild, och hur, när det gäller popkonstnärerna förstås, hur det är liksom massmedia, hur populärkulturen och så vidare trycker sig in, men också vattnar ur på något sätt meningen i bilder och så vidare. De liksom är, det är ju liksom en av Warhols grundtema. Och sen så vill jag nog hävda att minimalismen på något sätt var faktiskt en spegelbild av det som popkonstnärerna gjorde. Att den här repetitionen som fanns hos Warhol, den finns på nästan samma sätt hos Donald Judd också. Och det fanns en sån här avgjutning utav en ölburk eller en ale can som är i brons, som är sen målad för hand. Och den är ju liksom en tom burk bara. Inget annat. Att det finns inget annat innehåll än det där som är på ytan. Och lite grann så är det så med minimalismen, att den är ju liksom tar död på den här idén om var formen i en skulptur, i en abstrakt skulptur, kommer ifrån, som hela tiden idén var att det kom inifrån och växer ut ifrån något inre, något jag, någonting, så en projektion utan något inre. Men en minimalistisk skulptur, knackar man på dem så säger det ploink ploink, det är väldigt tomt i dem, precis som det är tomt i ölburken av Jasper Johns. Så det här var någon sorts en sorts förövning till vad som sen komma skulle. Så ska vi ta byta bild. Ja. Måske jag kan lägga till här. Ja, för det kan bli för långt också. Nej. Det var bara sådan i anknytning till vad du sa. En av katalogskribenterna är Germano Celant, ja, den italienske kurator. Och han skriver apropå titeln Implosion, "The implosion is the loss of the meaning of what we call invention, fantasy, originality and uniqueness. Art is shorn of a part of itself, yet it's also enriched by this loss, which is not anti-art, so much as it is a research into another possibility for art, the non-subjective." Mm. Det var en god uppsummering. Ja, visst. Och det är ju liksom en grundläggande återkommande mantra här på något sätt. Att det är, alltså det är det icke-subjektiva på något sätt som de här konstnärerna eftersträvar. Och jag har väl en underton i min text i katalogen, är väl lite grann att det här faktiskt är en sorts frigörelse projekt i någon mening, va? Alltså man placerar sig i en sorts fri rymd där man inte måste förankra det i ett unikt jag och så vidare, va? Du har det där David Bowie-citat. Ja, just det. Vad är det nu? Den är, vad är den? Let me see. Sorry. Ja,
The vacuum created the arrival of freedom, ja, yeah, som David Bowie sjunger i en av sångerna. Det är så. Ja. Så det är också den, alltså det är sån den cool del av, ja, av 80-talskunsten. Det är sån, när man läser i kataloget så förnemmer man att en av de ideologiska nemesiser för utställningen är expressionistisk maleri. Ja, alltså neo-expressionistisk. Neo-expressionism, ja. Det är så. That's not good. Sån är det. Jo, men det stämmer. Det stämmer att jag, alltså, jag tror ju att de här nya, för det här parallella fenomenet, om man tittar framförallt på amerikansk men också på europeisk konst, så fanns det ju två parallella fenomen. Det ena mycket mer kommersiellt framgångsrikt, i alla fall vid den tidpunkten. Tvärtom idag faktiskt, men det är en annan femma. Det ena höll inte så gott, det andra höll väldigt gott, konsthistoriskt och kanske kommersiellt. Men på den tiden så fanns det ju alltså en ny expressionistisk våg också. Och jag såg ju i alla fall vid den tiden mycket av det måleriet som att de var en följd utav samma utveckling i samhället, i våra liv och så där man på något sätt, alltså det var svårt att tro på vissa typer av essenser och absolut sanning och sådana saker. Och kanske på att det man gjorde på en duk så här, att det var en direkt uttryck för någon sorts inre i människan. Mm. Och då tyckte jag ju att de försökte att återskapa, att återvinna någon sorts förlorad, alltså en förlorad essens eller förlorat uttryck. Men det blev liksom bara gester. Mm. Det stannade på ytan på något vis. Medan jag då kände otroligt mycket och var mycket mer intresserad av de här konstnärerna som faktiskt kanske inte bara med glädje accepterade att vissa värden som vi hade trott på länge kanske inte riktigt är lika lätt att tro på längre. Men de liksom tog det till sig och borrade i det och försökte leva med det och hitta vägar framåt istället för att bara skyla över. Jag syntes att de liksom skylde väl över de här neo-expressionisterna. Ja. Jag tror att jag skulle ha en lite mer modererad syn på saken idag, men okay. Det är en annan femma. Ja. Nej, vi tänker på det. Alltså, det var ju malare med, men det var så ja, Polke, Richter, ja, just for eksempel. Men så er det nogen som, ja, har David Sall, for eksempel, altså, som jo refererede veldig meget til Picabia. Ja, præcis. Han var så ikke med. Nej, men altså, der var det, at jeg tykte, jeg var interesseret af David Sall nogle år tidligere, ja. Men jeg tykte helt enkelt, at han var tillräckligt bra i 1987. Ja. Alltså jag tyckte han hade tappat greppet liksom så där, att det inte var intressant nog längre. Ja. Och Picabia och Polke som han också refererar till är mycket bättre. Ja. Helt enkelt. Ja. Enkelt uttryckt. Något av det som känns väldigt kontemporärt vid utställningen i det hela taget, det är sån kuratorrollen. Mm. Alltså på den tid på 80-talet forestiller jeg mig, så var kuratoren vel, ja, ikke en kurator, men typisk en kustode eller en kommissionær. Men altså, du tolkede kuratorrollen på et vældig kontemporært sæt, altså, altså som en diskursiv funktion også, eller sådan den her æstetisk-teoretiske sensibilitet, det er jo noget, som man kan genkende fra i dag. Ja. Jo, men det tror jag stämmer. Samtidigt som jag nog, man kan säga det, att kanske är det så att just på Moderna Museet så var den positionen mindre främmande än till exempel när jag kom till Louisiana 10 år senare ungefär, så var det fortfarande en sorts nyupptäckt. Alltså där hade man inte, den tanken var inte lika utvecklad där. Vi hade, och det är mycket tack vare Pontus Hultén, va? Som ju faktiskt var en kurator. Och som agerade i ungefär på samma sätt som en kurator gör nu, va? Ja. Så att det var lite lättare att gå in i den rollen, även om den inte var, jag kanske tog det liksom ett steg längre, och det hade ju att göra med att jag hade bott i USA och så där och kanske hade utvecklat den här sättet att tänka. Men det verkar också som om att det var någonting som konvergerade med implosion, alltså
postmodernismen havde jo nogle store dagsordner, nogle store agendaer, sådan både filosofisk og kunstnerligt også, ikke? Så det, når de dagsordner mødte kuratorrollen, så er det sådan. Jo, men det stemmer. Det var vel lidt, det var vel et paradigme skift. Nej, men det stemmer jo, og jeg mener, det er også så at det var ju också så, det här var en av de perioder när också konstnärer kunde vara kuratorer, de kunde också vara kritiker. En av konstnärerna som var inflytelserik under den här tiden men som inte var med i utställningen, som hette Thomas Lawson till exempel, som gav ut en magasin som heter Real Life Magazine och sådär. Alltså han rörde sig ju helt fritt mellan de här rollerna, och det var ju flera andra konstnärer som också gjorde det. Jag menar Louis Lawler förstås. Hela hennes konstnärskap är ju en sorts curating och en betraktelse utav curating, kan man säga. Så att men det är nog riktigt. Jag menar, det är klart att det var en del som var rätt nytt i den här utställningen. Det var det nog för i alla fall vår del av världen. Jag rådnade ju tidigare lite faktiskt, vilket inte hände jätteofta. När du liksom beskrev, hade de där citaten sådär. Jag har lite svårt att ta till mig. Hur? I alla fall inför publik. Alltså, något som är anmärkningsvärt vid utställningen är också att det är ingen svenska konstnär med. How did you get away with that? Liksom, det har man kunnat hela tiden på Moderna Museet. All right, okay. Det har inte varit. Alltså, men alltså, det är ju så. Det var trots allt så att om man jämför med på Louisiana så höll man ju helt upp med att visa danska konstnärer om de inte var världsberömda. Och så var det ju inte på Moderna Museet. Utställningen innan hade varit en stor som jag hade gjort, var en stor retrospektiv med Torsten Andersson. Och det är väldigt svenskt. Så att säga, va? Så att jag tror att det är också ett skäl till att man could get away with it. Right. Jag tror i kataloget nämner du Ola Billgren och Ulrik Samuelsson. Ja, just det. Som tänkbara deltagare. Ja, just det. Precis. Är det riktigt förstått att Implosion var del av en trilogi eller var tänkt som del av en trilogi? Nej, men den blev en del av en trilogi. All right. när jag gjorde Implosion så... Nej, därför att sen gjorde jag en utställning som heter Transmission på Roseum. Och den såg jag väl lite som en sorts andra steg i en trilogi. Och sen så en som heter Passagearbeten eller Passage Works också på Roseum. Och de såg jag hängde ihop, hade en relation till varandra. Att jag egentligen tyckte jag expanderade saker som jag inte hade utvecklat i till exempel Implosion, utvecklade jag till exempel i Transmission och vidare i Passagearbeten. Alltså olika aspekter på, tror jag, konstnärliga positioner och sådär. Alltså, Transmission handlade ju väldigt mycket om, så att säga, globaliseringens konsekvenser, alltså, och det faktum att den globala konstkartan såg annorlunda ut i början på 90-talet eller slutet på 80-talet också, jämfört med hur den hade sett ut tidigare, där man kunde vara konstnär på många platser runt om i världen och ändå få en plats på någon, i någon sorts globalt internationellt sammanhang. Och så att det var liksom en annan diskussion, men som hade, tror jag, att göra med liknande drivkrafter i samhälle och i teori, kan man säga. Ska vi se några fler bilder? Ja, det kan vi göra. Alltså när man står, om man stod där, vi kan gå tillbaka till den där bara, för det är en vy, då ser man bort mot, man har sett tidigare ett tidigt konceptuellt verk av Joseph Kossuth från 60-talet, ett av hans liksom tidiga nyckelverk, och sen ett nytt verk av Joseph Kossuth, och sen ser man Barbara Kruger och Sigmar Polke där bortåt höger. En målning, bara för att få göra att man kommer rätt snabbt in i en samtid, kan vi säga. Så kan vi gå till nästa bild. Den här har vi skymtat tidigare, och den här var ofta, kommer jag ihåg, när jag gjorde visningar. Det är spöklikt att man kommer ihåg efter 30 år. Men hur den här, det här är Daniel Burens Cabane Éclaté, som jag tyckte var väldigt så här, ett nyckelverk i utställningen på något sätt. Den liksom, jag använde den till att belysa väldigt mycket i utställningen. Och vad den
Cabane Éclaté, den är ju, består ju då av ett hus så att säga, som är byggt i den här Daniel Burens karaktäristiska randiga väv. Och som alltid är 8,7 cm bred. Och det är ju taget från de här, den standardväven för markiser i, på franska brasserier och kaféer. Men i alla fall, det där använde han ju som ett sorts material för att någonstans undersöka, tror jag, konstens plats i samhället, konstens plats i institutionen. Och den här kabanen på något sätt tycker jag handlar om det här symbiotiska förhållandet mellan olika delar av det vi kan kalla konstsystemet. Alltså det här att vi har konstnärer och vi har konstverk och vi har institutioner och vi har gallerier. Och vi har, alltså det är ju någonting, och de är ju ömsesidigt beroende av varandra och förutsätter i någon mening varandra också. Och det här är helt enkelt den här Cabane Éclaté, är ju sån här att, att det är då ett hus och sen så har fönster och dörrar har liksom flugit ut och satt sig på väggarna som målningar, som abstrakta randiga målningar. Så att de, och då kan man säga, de är ju två sidor av samma sak, va? De här målningarna och huset. Huset representerar institutionen i någon mening. Och, men institutionen skapar målningarna, eller målningarna har skapat institutionen. Snarare det senare skulle jag säga om jag var konstnär då. Men, så det där var ett rätt viktigt verk. I det, och det satt liksom som en sorts kaba i mitten på utställningen. Det här var ju på den tiden när man faktiskt ritade sina utställningar själv. Man använde inte utställningsarkitekter och sådär, utan man hittade ju på själv som curator då också. Vilket ledde till ibland lyckade och ibland mindre lyckade lösningar. Jag tror generellt sett utställningar ser bättre ut nu för tiden. Men vi kan byta bild. Ja, det här är från det som det gloriösa så kallade Östra galleriet, som var ett långsmalt galleri som egentligen hade fönster hela vägen. Och det här är en bild från Dara Birnbaums stora installation där. Sen visade vi också videoverk av henne. Så en kvinnlig amerikansk, så att säga, riktig pionjär när det gällde videokonst, som arbetade med, alltså, funnet videomaterial, framförallt från tv-serier och såna där saker. Med en ganska stark feministisk, så att säga, grundton också. Kan byta. Och här är en annan vy bort mot. Här ser vi då den här Warholen jag pratade om. Och sen så är det ju förstås också Rosenquist's I Love You With My Ford. Som måste vara ett av de bästa verken Moderna Museet har i samlingen egentligen. Fantastiskt nu när jag bara ser den så här på... Så det bild. Till vänster här är lite intressant. Det är ett verk som, ett av de få verk som faktiskt hamnade efter utsen, hamnade i Moderna Museets samling. Och det är fyra, det är ett, hela den här grå rektangeln, eller ja, kvadrat, eller det är nog en rektangel i verkligheten, är ett verk av Louise Lawler, en amerikansk konstnärinna, som hela tiden egentligen arbetar med och tittar på, alltså, hur sammanhanget skapar mening. Det är inte bara verket i sig som skapar mening, utan sammanhanget och hur betydelser på verkens betydelse förändras med hur de hängs, var de hängs, hur de presenteras i vilka sammanhang. Och ibland så kunde hon göra så att hon helt enkelt nästan installerade en utställning med andra konstnärers, ofta vänners, verk. Men det var hennes verk, helheten då. Och sen så kunde man, om man köpte, kunde man köpa det där verket för den samlade kostnaden utav alla de verken plus 10% som gick till Louise Lawler. Så fungerade liksom logiken. Hur som helst, det här är, det är fyra fotografier som är i, de är röd, grön, gul och blå i bakgrundsfärgen. Och sen är det ett fotografi som hon tog i Ulf Lindes installation i Duchamp-rummet med... där man ser Ulf hade spänt en sorts elastiska trådar i taket där han följde gyllene snittets principer, och så ledde det till ett mönster i taket. Och sen så hängde upp i luften Air du Paris, som är liksom en sorts glasbubblor med pariserluft i då, så att säga, hängde. Och så har han fotograferat skuggorna av det där, om jag inte minns fel. Och sen så har hon då en text till som pratar om proveniensen av det här verket. Vad Duchamp sa om... Duchamp tror jag gav den här Air du Paris som en
som en present till sin stora samlare Ehrenberg. Så det har den undertexten, någonting sånt. Och sen visar hon det tillsammans med två verk ur samlingen. Och det utgör ett verk i sig. Och jag tror att det är så att när man visar det sen på Moderna Museet så kan man antingen visa det här hela arrangemanget eller bara de här fyra fotografierna. Så att de har flera installationsmöjligheter. Men det var tyvärr ett av de få verken som hamnade på museet. Du hade en fråga som du önskade att jag skulle ställa dig. Ja. Och det var det. Men varför så få av verken i utställningen förvärvades till samlingen? Ja, jo, men alltså det. Nej, men det, jag kan ju gräva mig en hel del över. Det var en del verk kom ju från privatsamlingar eller så. Och från museer, alltså en av de stora Warholerna kom från Guggenheim-museet och så. Men det var ju några, bland annat polkemålningarna var liksom till salu. De kostade 234 000 kronor eller någonting sånt där. Och det är klart att jag kan än idag sörja att vi inte köpte i alla fall en av dem. För det var riktigt bra polkemålningar. Men där var det ju delvis var det nog så att museet hade liksom inga inköpsresurser. Och det här var inte en tid i Sverige när det var så lätt att heller, som vi har ju lyckats mycket bättre både under min tid och under Daniels tid här på museet att få stöd ifrån privatpersoner i samhället som sluter upp. Och liksom. Men det här var en tid, det här var 80-tal, det var liksom fortfarande levde ju Sverige i chock efter skattehöjningarna under 70-talet och där man nog den allmänna åsikten var nog på något sätt att sånt där det sköter liksom det allmänna och det allmänna skötte inte de här inköpen. Men sen kan det ha haft att göra med att internt kanske inte entusiasmen för den här konsten och de här verken var så där jättestor. Mm. Så att det var liksom man var det är möjligt att det kanske inte fanns en så där drive från samlingsansvariga och sådär. Alltså jag ska inte hänga ut några individer uttaget, men alltså sådär, att liksom det här var jätteviktigt. Så var det väl också. Medan Louis Lawlers verk, dels var de så specifikt knutna till Moderna Museet och de facto till Ulf Linderrummet, eller hur jag säga, med Duchamp-rummet. Det kostade inte så mycket. Det var faktiskt så att en svit, man ser dem borta till vänster där, en svit Prince utav Cheri Levine hamnade på Nationalmuseum. Så de borde finnas här i Moderna Museets samling nu. Jag tror att det är 4 eller 5 stycken Cheri Levine tryck efter Edvard Degas. Ja. De finns va? Ja just det, de hänger så det kan man, om det är öppet kan man gå och titta. Så är det. Men det är en bra fråga. Jag kan i och för sig inte svara på det riktigt. Men alltså, det finns skäl att gräma sig lite över. För vi hade en fantastisk möjlighet att... Cindy Sherman har ju kommit... Vi hade 12 eller 14 untitled film stills i utställningen. Och de hade vi kunnat köpa. De kostade inte mycket, men... Vi köpte dem inte. Men de har ju kommit senare genom donationer, några stycken av dem i alla fall, till museet. Men det tog 20 år, 25 år. Ja. Kan du berätta lite om din research till utställningen? Alltså, du bodde i New York. Ja, alltså jag bodde i New York 82-83. För egentligen på ett stipendium för att skriva en doktorsavhandling om... Ja, egentligen postmodernistisk konstteori. Det var otroligt komplicerat, så jag kan knappt relatera det. Och jag skrev aldrig, sen när jag fick, den dagen när jag fick jobb på Moderna Museet då, 86, så liksom, då släppte jag det där. Men det var ju liksom en tid när, dels var jag intresserad av, det fanns ju alltså kretsen kring, det fanns en tidskrift som hette Oktober som var väldigt viktig med Rosalind Krauss och Craig Ovens och en lång rad teoretiker som var väldigt influerade av poststrukturalism och fransk teori och sådär, som jag dels var ganska nära, även om jag inte fattade allt de sa och skrev. Och sen så var ju den här kretsen konstnärer var de jag intresserade mig för och var också de jag
ganska mycket umgicks med, alltså Cheryl Levine och Cindy Sherman och Barbara Kruger och Robert Longo som och Alan McCollum och så vidare. Så att researchen var på något sätt, jag gjorde inget annat än läste om och tittade på och pratade med de här konstnärerna, alltså i alla fall de amerikanska konstnärerna under den här tiden. Och mycket av den här teorin och det som skrevs, alltså väldigt viktigt var ju, Duchamp var alltid väldigt viktigt till exempel. Och det var ju en sorts jag tror också en omtolkning utav Duchamp som skedde under den här perioden när han bilden utav honom blev radikalare. Så att när jag sen, så jag hade på något sätt med mig det där, och jag hade ju ett material som kanske skulle blivit någon form av doktorsavhandling, men som när jag sen kom till museet och insåg att jag älskade att göra utställningar, så liksom, och älskade att förmedla, så försökte jag då stöpa om den här kunskapen jag hade till någonting som var tillgängligt och begripligt och på något sätt gjorde att det här blev meningsfullt för en bredare publik. Ja. Så att sen är det klart att sen är det ju en faktisk process att få lånen och att få ihop precis. Alltså när man gör tematiska utställningar så är ju det här problemet att man, det är rätt viktigt vilka verk, det är inte bara vilka konstnärer utan vilka verk utav vilka konstnärer det är. Så att, vilket gör att det är en mycket plågsammare process på något sätt, därför att man måste kämpa mycket mer för att få med ett visst verk som liksom då stämmer med, så att säga, den här kedjan av betydelser som man försöker alstra på något sätt. Va? Så hela utställningen var baserad på lån? Det är ett antal verk från Moderna museet också. Yeah, right. För vi har ju, förutom Duchamp och Picabia, så Judd var Moderna museets och Warhol och alltså också, vi såg ju Rauschenberg förstås, alltså monogram och sådär. Så att det var ett antal, i den mer historiska delen var det väl kanske nästan hälften eller lite mindre än hälften som kom ur Moderna museets samlingar. För vi har ju precis någonstans embryot till den här historien, den här berättelsen i våra samlingar. Vår samling skiljer sig ju från rätt många andra europeiska samlingar, att den tar så mycket sin utgångspunkt i Duchamp. Och vi är väldigt starka i popkonsten och inte helt dåliga på när det gäller minimalism. Jag menar, Donald Judden är ju liksom en av nyckelverken i hans övre, från den första sån här trappskulpturen han gjorde till exempel. Var så, där. Så, att så det gjorde att det fanns en sorts, det var ju vårt DNA som var där också. När man talar om modernes DNA, alltså så är det ju patriarkerna, de historiska patriarkerna med Picabia och Duchamp, men en av matriarkerna, alltså Styrelse Vant. Och hon, alltså hennes konstneriska, hennes konstnärliga dagordning, den virker exemplarisk i förhåll till många av de här ting som implosion tematiserade. Hvordan så man hennes konstnärskap på 80-talet? Alltså hon, om jag ska vara ärlig, så det var först, jag hade ingen koll på henne 1987, helt enkelt, det kan jag ärligen säga. Jag hade väl kanske stött på några verk, men på något sätt så var hon inte riktigt inskriven i den här diskursen, även om hon hade arbetat i det här fältet under väldigt lång tid och borde funnits med där. Men det, utav olika skäl som antagligen har att göra med generation och sådana saker, fanns hon inte med. Hon fanns inte på min radar. Men Daniel ryckte ju in och reparerade det sen. Det var nog det. Eller vem det nu var. Ja. Vad det säger. Får jag säga något? Ja, gör det. Ingen hade henne på radarn för att hon var lite, hon blev inte riktigt accepterad av det här Oktober-gänget. Nej. Jag tror faktiskt inte att det är så konstigt. Jo. Jag tror inte det är ett dugg konstigt att jag inte var med, därför att man inte faktiskt kände till det. Och hon var ju här en hel del när vi gjorde utställningen. Mm. Och raljerade till och med lite grann om att hon ju var före alla de här som har blivit mycket mer berömda och mycket mer uppburna i konstmarknaden, som Cheryl Levine och Cindy Sherman och allting. Och hon var liksom lite utesluten och påstod att hon tog paus och spelade tennis och sådär. Och flyttade till Paris och blev liksom en mer europeisk person och var inte så synlig.
Och nej, jag tror det var första så någon gång efter 2000 som hon började bli synlig igen. Vi visade henne på Now Here. Och det, då var hon i Danmark och det var det 96. 96, ja. Det är ju lustigt att vi har ett verk av henne. Nu har vi några på grund av den här utställningen. Men att ur den här Pontus Hultén-donationen kom ju ett jättebra verk som han satt och tryckte på. Så han måste ha haft någon slags koll på det där. Ja. Paris. Ja, parisiska kopplingar kanske. Kan vi kunna byta bild? Ja, vi kan väl byta bild om det finns några kvar. Ja, men här ser vi två Barbara Kruger till vänster. Och sen så en av de här Sigmar Polke-målningarna som var ganska nya då också. Ah, ja. Vi kan gå vidare. Titta vidare. Och sen Giulio Paolini. Ja, det är en konstnär som jag överhuvudet inte känner. Nej. Nej, men alltså han kom ju ut ur Alte Povera. Ah, ja. Det, och har ju egentligen sen tidigt 60-tal ägnat sig åt en sorts, så att det var ju rätt viktigt att den hade ju, det låter som det här var en väldigt amerikansk utställning det samtida, men den hade ju ett antal europeiska konstnärer. Jag försökte borra lite i fanns den här hållningen, det här förhållandet till världen, till avbildningen, till jaget och sådär, på något sätt manifesterade europeisk konst samtidigt, och i så fall hur skilde det sig, fanns det några andra komplikationer, ungefär som poppen är väldigt amerikansk egentligen. Det finns de spår som finns i Europa är mycket mer komplexa och motsägelsefulla och sådär, va. Så att Giulio Paolini tyckte var för mig en självklar konstnär att ha med, och han är ju då en, alltså redan på 60-talet så undersökte ju han på något sätt dels representationen, det handlar väldigt mycket, det handlar ju om så att säga, alltså hur fungerar den här relationen mellan det vi eventuellt kan kalla en verklighet och avbilden utav det, och liksom hur spelar alla de här elementen som är aktiverade då när man målar en målning, alltså så är det ju massa saker, andra saker än bilden på målningen eller det som är målat som spelar in, alltså ramen, duken, spännramen och såna där saker, så han har hela tiden cirklat kring aspekter, kontext egentligen kan man säga, och inramning och hur betraktarens position i förhållande till verket och så vidare. Mm. Så det här är ju ett rätt spektakulärt verk av honom, där han faktiskt, alltså där man går in i ett rum där du till vänster ser en skulptur liksom komma ut ur väggen, men samma skulptur försvinner in i väggen på andra sidan. Han helt enkelt sågat itu en skulptur och sen så placerat dem så där. Men alltså det var bara en sån där häpnadsväckande upplösning utav det klassiska kan man säga, som är det han sysslar med mycket. Jo, så att han var viktig, och det var ju som det fanns ett litet verk, jag tror inte det finns någon bild på det, utav Blinky Palermo. Som ju var hade dött väldigt ung, men som är en liten blå målad triangel och som var då målad direkt på väggen, och som jag tror jag påpekar i katalogen att sen så när utställningen stänger så målas den här över, men det är ändå så att det är nästa gång man gör den också, så det är ändå ett verk av Blinky Palermo, därför att det finns en mall, han har valt ut färgtuben, penseln, mallen och instruktioner för hur du placerar den där. Och sen så att säga har han lämnat över det till ägaren av mallen eller och färgtuben och penseln och så vidare att göra den. Så att verket lever och kan skapas om och om igen. Så att det lever i sin lilla kartonglåda annars. Så att men det var flera, och sen Gerhard Richter som sagt var så, som också är alltså det kan se på ytan abstrakt expressionistiskt ut eller sådär, va, men hans praktik talar ju om någonting helt annat i realiteten, va. Så att jag försökte närma mig från flera håll för att det inte skulle bli för så att säga manifestlikt också som utställning. Att man skulle hamna i lagom mycket obalans, tror jag, när man gick runt. Alltså, även om den hade didaktiska sidor så hade den definitivt störningar i sig som utställning också. Vi kan bläddra vidare. Ja,
det här, här ser man till höger ser man en ytterligare en av Sigmar Polkes målningar och sen så Robert Longo som är en konstnär som var väldigt i den här kretsen som ibland brukar kallas The Pictures Generation för det har att göra med en utställning som var viktig 1977, inte 87 i New York som var på något sätt genombrottet för många av de här konstnärerna. Yes. Och Robert Longo Douglas Crimp. Ja, precis, Douglas Crimp gjorde den, precis. Yeah. Och det var ju bland annat, alltså nyckelverk där var de här Men in the City, som de heter, de här bilderna, de här tre, det stora teckningar, penteckningar på personer som så att säga, ja, man vet inte om de svävar, dansar eller just träffats av ett skott. Mm. Eller vad det är, liksom de är frusna i ett ögonblick, precis som på nattklubb i stroboskopljus på något sätt. Sådär. Men de handlar också någonting om det här med bilder och verklighet och instabilitet i betydelsen förstås också. Jo. Och de verken till vänster är senare verket av Robert Longo också, där han blir mer storslagen och teatral, fungerar nästan som en filmproducent. Han gjorde ganska mycket film och såna här rockvideos och grejer också. Var väl när Cindy Sherman bröt igenom så var de ett par dessutom, för att ha lite skvaller. Ja, det är fint. De gick på konstskola tillsammans och var ett par under flera års tid. Sen var han ihop med Gretchen Bender. Så var en charmig pojke. Ja, vi kan gå vidare. Om du inte har någon. Ja, nej. Och Reinhard Mucha. Och det var nog den konstnär som var svårast att förklara. Den som, intressant nog, har försvunnit kanske mest från horisonten. Han var ju en konstnär som på 80-talet var otroligt sådär, nästan en kultfigur. Och som gjorde verk som länge, och det var väl det som gjorde att jag tog med honom i utställningen. Alltså, han skapade verk som ofta var det så att om man gjorde en galleriutställning så byggde verken, de var skulpturer, men de var helt byggda utav saker som man hade hittat i galleriet. Alltså stolar, bord, printrar, papper. Ja, vad som fanns där, böcker och så vidare, och så skapade han. Och sen så blev han väl mer och mer så att säga, sluten och esoterisk och också som person tillbakadragen kan man säga. Men det var rätt fint, så att säga, tung, solid så att säga, kontrapunkt i utställningen och ha den här, de här fyra verken. Ja. Och sen så det här är från gamla auditoriet på Moderna Museet där det var en stor videoinstallation av Gretchen Bender som hette Total Recall. Ja. Okay. Tyvärr, hon gick bort väldigt ung, så hon var en väldigt bra konstnär tyckte jag. Ja, Ja, det är nästa fråga. Ja. Ja. En lång fråga. Det är frågan om hur 80-talet är aktivt för oss idag, eller hur man rekonstruerar decenniet. Eric Fischel, som är en av, vel også New Yorker maler, han har föreslagit ett slags scenario över de senaste 60 års kunst, hvor han skriver: In the 50s and 60s, art was empowered by the philosopher critic. In the 70s, it was the curator. In the 80s, art was empowered by the minority interest groups it sought to represent. In the 90s, it was empowered by the dealer, and in the first decade of the new millennium, the collector empowers art. Og den her idé om, at art was empowered by minority interest groups på 80-tallet, det er jo sådan en anden version af 80-tallet end, end ideen om det her, om det nyliberale decennium, altså sådan 80-tallet som med Reaganomics og Thatcherism og også i kataloget til implosion, så skriver Cheland om kunstmarkedets nye definitionsmagt. Han skriver, today the market is everywhere. Og hvad Fischel skriver her, det er vel også en anden version eller et andet perspektiv på 80-tallet, en implosionsperspektiv. Altså hvad han skriver her om 80-tallet, det får mig til at tænke på
ACT UP og group material og general idea og den type af guerrilla girls, den type af kunstaktivisme der. Men altså, det er også vigtigt at betone, at implosion havde et feministisk perspektiv, altså ud i kraft af de kvindelige kunstnere fra Pictures Generation. Ja, altså, præcis. Ja, Louise Lawler, Shirley Devine, Kruger, Sherman, alle de der. Det er jo en imponerende liste af kvindelige og kunstnere. Og Kate Linkers essay også, som har det fokuset, specifikt det fokuset. Någonstans så får man väl säga så att det var egentligen, det där var internationellt sett, var nog den första konstnärsgenerationen som fick också institutionell och kommersiell genomslagskraft som faktiskt kanske nästan dominerades av kvinnliga konstnärer. Det intressanta var ju att nästan alla valde att arbeta andra tekniker än måleri eller traditionell skulptur, va? Att alla nästan valde antingen nya media, som vi såg Dara Birnbaum och Gretchen Bender här till exempel, eller de arbetar med fotografi och så vidare. Så att de samtidigt styrde de undan från de här tungt, historiskt sett förstås, mansdominerade teknikerna och liksom hela det arbetsfältet och kom in från sidan. Med andra strategier också, andra tekniker. Men det var klart att det var jätteviktigt. Och jag tror väldigt inspirerande för många konstnärer liksom, också i Sverige sen. Ja. Men jag är inte alltså det här kan ju återspegla hans upplevelse. Alltså för Erik Fischer egentligen slog ju igenom stort och kommersiellt under 80-talet. Jo, för par. Och han drevs ju inte fram utan en minority group. Alltså. Vilken betraktarposition hade han? Yeah. Det känns som att han har... I efterhand känns det som att det verkar som nästan några kom och tog något ifrån honom. Yeah. Men han tittar från 90-talsperspektiv eller senare. Yeah. Jag vet inte. Jo, han har sagt det i förbindelse med en utställning som fann sted på Kunstmuseum Basel i 2005, som väl var en av de första utställningar i Europa till att tematisera 80-talet eller till att se tillbaka på det. Så det är bara 10 år gammalt. Så, okay. Ja, det är ju så. Det är perspektiven som skjuts. Men alltså, postmodernismen handlar ju om hvordan modernismens berättelse ramlade. Om man kan säga, i dag så har modernismens berättelse ramlade ännu mer. Mm. Alltså, vi vet ännu mindre i dag vad som är upp och ned. Man kan säga, skillnar den mellan nu och 87, det är att nu gör det ont. Ja, det är så. Der är inte så mycket nöje eller pleasure förbundet med den där, med det där kollaps eller den implosion. Alltså det är något du skriver om i introduktionen eller i introduktionen till kataloget. Alltså du försäkrar att implosion är en ovanligt lustfylld väg till klarsyn. Og det mærker man også. Det kender man, når man ser billederne der. Kan du sige noget mere om det der, om den der dimension af plaisir? Ja, men altså i og for sig kan man jo sige det, at det finns ju en sorg i några av de här yngre konstnärskapen i impression. Mm. Inte minst så Cheryl Levine, alltså, som är en sorts sorg över en... Alltså det är ju verk som handlar om någon typ av förlust, helt klart. Va? Men samtidigt så är det klart att väldigt många av de här konstnärerna är också... Alltså, den här Pictures-generationen, om vi ska prata om de amerikanska konstnärerna, de var ju någonstans både en fortsättning på, men också en reaktion mot den supertorra konceptkonsten och minimalismen. Och en liten återkoppling till det är konceptkonst som fortsätter, men den tar in någonting från popkonsten. Alltså masskulturen kommer in hos många, om man tittar på Barbara Kruger. Det är liksom hedonism. Ja, men det finns något hedonistiskt, det finns något alltså jag tror jag också skriver i katalogen, så skriver jag om att de här konstnärerna är, alltså
de är inte kritiska, va? Utan de är någon sorts agan provokatör, tror jag använder det ordet. Alltså att de på något sätt är det som nästan utslitet att kritisera saker man inte tycker om. Därför att det är, positionerna är givna. Utan de ofta de ger ju sig in i de här landskapen som de, eller positionerna, sakerna som de vill ifrågasätta. Och riskerar ibland att bli förälskad i dem också. Va? Att uppslukas av dem. Alltså jag tror jag skriver kanske Joseph Kossuth någonstans är uppsluk eller liksom har blivit för förälskad eller blivit förälskad, tror inte jag säger för, men förälskad i en viss form av nästan formalism, alltså det, till exempel, och man kan säga Barbara Kruger förstås kan förföras utav sin närhet till det kommersiella språket, va? Att det, men samtidigt så tror jag att det byggde på en tro att just genom att ge sig in i så att säga lejonets kula och vara och spela med någonstans, så kunde man också komma vidare och kanske dekonstruera och få oss att se på ett annat sätt de här farorna, eller så att det därför finns ju en ambivalens, och nog en ambivalens i hos mig och i utställningen. Ja, så det här är 87-88, alltså ett år efter så faller Berlinmuren, och det är det alla huskar från 89, men det är också ett börskrasch som får världsekonomin till att ramla där. Det är ju så, det var lite för festen började på 90-talet. Ja. Men så i 96 så tar du initiativ till Now Here utställningen på Louisiana, hvor du så är blevet direktör. Och det är ju lite som som implosion var det för Moderna, alltså en, jo, det var watershed. Det var rigtig watershed. Det var det är Danmark det här. Ja. Så det är liksom där ett före och ett efter. så jag kan berätta att texter från Now Here kataloget, det är sån en fast beståndsdel på de konsthistoriska kursusplaner i Danmark. Och det var så inte det postmoderna som Now Here fick ära att introducera i Danmark. Det var själva samtidskonsten i det hela taget. Det var det hela. Det var det hela. Ja, det var full monty liksom. Det var det. Men jeg ved ikke om du kan skifte billede. Altså i din introduktion till Now Here kataloget, där refererar du till implosion. Det är så ett väldigt långt citat här. Och det är översatt med hjälp från Google Translate. Jag hoppas det är riktigt. Jag vet inte om du kan läsa det. Ser det korrekt ut? Ja, just det. Ja. Men hvor du i frågesätter eller kritiserer implosion for ikke at være konsekvent nok i sin kuratoriske implikationer, kan du sige. Kan du kommentere på det, og måske også fortælle om Now Here, hvad der gjorde Now Here så altså, radikal? Ja, altså dels var Now Here var jo en väldigt mycket större utställning än implosion. Implosion var typ 1000 kvadratmeter eller någonting sånt där. Now Here var hela Louisiana museet, varje in på toaletten, ner i trappan. Alltså det var hela samlingen hade tagits ut. Och det var hela, och men hela grundidén med den utställningen var just det jag skriver här också, att det är liksom, om man ska ha idén om att ge en bild av samtidskonsten. Så det kanske redan 10 och framförallt 20 år tidigare så var det fullt möjligt. Alltså du hade ett par huvud, alltså det fanns en mainstream på något sätt. Och i alla fall fanns det en acceptans om att det fanns en mainstream, och den kunde man representera. Och det kunde man göra om man gjorde dokumenta eller såna här saker. Men nu menade jag väl det, och jag tror att jag skulle mena det fortfarande, att ha den pretensionen i det här läget, när så som konsten, konstvärlden, världen
har förändrats och utvecklats är omöjligt. Så det vi gjorde här, så jag kurerade ju ingenting, jag kurerade kuratorer kan man säga, genom att jag bjöd in, jag tror att det var 5 olika kuratorer eller curator team som fick var sin del utav museet var. Och sen så jobbade vi, vi hade ju träffades och diskuterade liksom vad som var viktigt att göra och inte viktigt. Men egentligen så valde de, jag valde de kuratorerna för att de skulle ha distinkt olika perspektiv. De kom från olika bakgrunder och liksom närmade sig konsten på olika sätt för att då möjligtvis liksom i alla fall ge en, ingen helhetsbild, men en bild som var så komplex och motsägelsefull. Och samtidigt så att den liksom var någon sorts rimligt bud på vad, vad så att säga samtidskonsten kunde, vilka positioner som fanns i samtidskonsten. Så det var liksom, men det var galet ambitiöst projekt, men det var det funkade. Det är för prova. Yeah. Och alltså det har också hört att den är fortfarande en sån här utställning som dyker upp och som används i kurssammanhang. Jo, absolut. Och den här faktiskt, den här katalogen tryckte vi av någon anledning 9000 exemplar. Jag vet inte om den finns kvar några, men inte jättemånga tror jag. Eller jag vet inte. Det finns kvar. Ja, ni kan få köpa. Nej, men alltså sådär. Men jag vet att den också sålde för bluffande bra och används som kurslitteratur i Tyskland bland annat. Right. Länge. Det har rapporterats till mig sådär. Ja, så det är roligt att det när det händer så. Ja. Nej, men alltså det var precis som jag nämnde de här andra utställningarna jag gjorde på Roseum. De var egentligen också någon sorts kritik eller man kan säga i alla fall korrigeringar eller kompliceringar utav implosionutställningen. Men jag menar, det där var väl så liksom så långt som i alla fall jag var förmögen att tänka vid den tidpunkten helt enkelt. Och då tror jag att det var viktigt att försöka kristallisera något. Och sen gör man väl först det och sen försöker man sen på något sätt också kanske komplicera kristallen. Ja, det är en intressant som kuratorisk metod att fortsätta dialogen med tidigare utställningar. Ja. Absolut. Ja. Alltså nu man talar om samtidskonsten, alltså jag har en idé om att 80-talet var sista gång man talade om ismer. Ja. Alltså man hade alla de här positioner, de här olika riktningar från neo-geo, neoexpressionisme, simulationskunst, appropriationskunst, postmoderne skulptur och så vidare och så vidare. Der var sådan en række specifikke retninger. Og det var i dag der taler man om samtidskunst. Marknaden försöker paketera ibland nu, men det är liksom har ingen trovärdighet egentligen, va? Nej. Men vad hände med ismerna? Alltså var det sån en 20th century habit att tala om ismer på den tidpunkt, eller har det eller är det sån en utplaning av skillnad som har hänt idag, eller? Ja, men alltså jag tror att ismerna är ju en produkt utav så att säga en grundläggande så där, ett grundläggande modernistiskt tänkande, att man tänker att det här är ju en alltså det finns ju förenklade och komplicerade bilder utav vad modernismen är för någonting. Vi bara nämner den som någon som vi alla är överens om vad det är, och det tror jag inte vi egentligen är, va, men så där ungefärligt så finns det i alla fall en sorts grundidé om att vi arbetar oss steg för steg fram emot en bättre framtid, en bättre konst, en riktigare, en sannare konst, va? Det är en sorts essentialistiskt projekt i stor utsträckning där man ska komma fram till liksom att detta är liksom den måleriets essens, det där är skulpturens essens, det där är liksom andra konstformers essenser, och de ska inte blandas ihop till exempel, va? Det är liksom det är inte alls bra för den här utvecklingen. Och då tror jag att om man då vill vara en pionjär på det här området, så är det väl helt enkelt taktiskt bra att gruppera sig och sen så ge det ett namn och så försöka liksom paketera. Det fungerar ju
för personlig så positionering i någon historia, man skriver in sin historia, fungerar säkert också marknadsmässigt i förhållande till marknad. Att det blir liksom våg efter våg. Och det där gick ju inte att upprätthålla längre. Alltså det går ju inte att hävda, vare sig att det finns en sån där rörelse om att konsten blir bättre och bättre eller sannare och sannare. Den liksom, den blir olika. Det blir på olika sätt och en del blir lite intressantare än annat. Men det finns, jag tror att det finns något bra Warhol-citat tror jag att det är om att eller är det Picabia eller Warhol, det borde jag, men som säger att det finns ingen utveckling i, det finns ingen utveckling i konsten lika lite som det finns en utveckling i kärleken. Alltså att det är så här, jag menar, finns den, kan vi bli mer och bättre och sådär? Ja. Tveksamt. Kärlek är kärlek. Konst är konst. on that note. Måske vi skulle høre, om der er nogle frågor fra salen til Lars. Sara? Det er Sara. Först vill jag tacka. Det var otroligt intressant att göra den här lilla virtuella turen till impression. Och det man tänker på då, och det tar ju du upp flera gånger Lars, det här att det kanske mer är en förhistoria egentligen än någonting postmodernt faktiskt. Och det blir väldigt tydligt tycker jag när man ser det. Och det man tänker hela tiden, och det tror jag också gör med dokumentationen, det är det här som när man ser på 80-talskonst att det är så hand, alltså en tid när man pratar om att det är subjektiviteten skulle försvinna och det ska inte vara äkta och ingen upphovsman, så är det väldigt handgjort och starkt uttryck och så. Och att det är så väldigt mycket före det digitala egentligen som kanske ett starkare brott än det moderna, postmoderna. Mm. Och då är jag nyfiken på lite så här, vad ser du när du ser de här bilderna idag som du inte såg då? Jag tycker det här, det du säger, alltså, vi kunde ju inte förutspå så att säga sociala medier och hela liksom, alltså allt det som du säger, det digitala va, och som ju var en sån, alltså som har betytt så mycket i hur vi ser, så att jag tror jag kan hålla med, alltså jag blir bara nostalgisk ska jag börja med va, det är liksom, och sen så är det svartvitt dessutom och sådär. Jag tror att det jag ser egentligen är kanske vilka verk och vilka konstnärskap som jag tycker liksom står sig och vilka som var barn av sin tid. Jag tror att det är mycket det jag tittar på som var alls utmärkta barn av sin tid men som kanske inte har så mycket bärighet nu, medan då andra saker. Jag tror fortfarande alltså att om man tittar på de Cheri Levins, de där printarna, så tror jag fortfarande att de är lite magiska om man sätter dem på väggen. Alltså det är något jättekonstigt med hur det där ska funka. Att en avfotografering av en katalogsida med utav svartvita målningar av Degas som hon har gjort tryck av blir konst som fungerar, alltså som funkar. Men det finns någon väldig melankoli i de där som jag tror till exempel fortfarande finns va. Jag tror att det är sådana saker jag tittar på eller tänker. Får man på. Fråga vilka som du upplever som väldigt mycket barn av sin tid som inte... Alltså bortsett från Men in the Cities, Robert Longo till exempel, är ju liksom, han bara på något sätt försvann ut sådär. Sen kan ju sådana försvinna utav andra, som Reinhard Mucha, det är mycket möjligt att stå inför dem där skulle jag tycka att det var jättebra fortfarande. Men jag har inte sett någonting utav honom på jättelänge. Till exempel. Nej, jag ska inte hänga ut fler konstnärer. Men Robert Longo är nog ett tydligt exempel på någon som nästan... Hade jag gjort utställningen ett år senare så hade han kanske inte varit med. I alla fall inte med nya verk. Utan kanske bara med gamla verk. Och sen kan jag ju säga så här. Jag tyckte inte Richard Prince var så intressant då. Och det finns många som tyckte att det var väldigt, blev i alla fall väldigt intressant. Så att, och det tror jag kanske hade varit roligt att ha med. Så sånt ser man ju också på. Har
Ja, en lite mer handfast fråga då om det här med samlingen. Man agerar ju den tid man är, och du talar om vissa verk som barn har sin tid och andra kanske inte är det. Om du hade fått göra din stämma lite mer hörd där 1987-88, vad är det du önskar att museet skulle ha förvärvat mer än just den här fantastiska serien av Levin som vi verkligen har visat och just det är så där magisk och Louis Lawler? Alltså Cindy Sherman tyckte jag, liksom, det hade ju varit fantastiskt att köpa och de kostade inte så mycket. Det var både de här untitled filmstills och nya, lite större färgfotografier som hon också visade. Som liksom, så det hade varit fantastiskt. Polke tyckte jag var sådär givet att vi skulle ha köpt och som hade liksom fungerat i vår samling, i den historia som vår, alltså därför, han har en position som är sån. Ristermålningarna hade vi inte kunnat köpa, därför faktiskt har ju köpt ju museet sen på 90-talet en fantastisk, den här Bach-sviten som är liksom ett otroligt förvärv, så det tycker jag liksom är all right. Jag hade kunnat shoppa loss ganska mycket där, tror jag. När jag tänker på det. Men så där uppenbart. Alltså Barbara Kruger hade ju varit, som också kom in i samlingen väldigt mycket senare, va? Och vi har ju, alltså, eller museet har ju haft en fantastisk tur genom att en av New Yorks stora konsthandlare och nu någon som stöttar också Moderna Museets vänner, eller Moderna Museet mycket genom Per Skarstedt. Han fick ju sin, så att säga, det var ju hans konstnärliga väckelse, den här utställningen. Och han blev ju en konsthandlare och gallerist i New York som faktiskt arbetade med många av just de amerikanska konstnärerna. Och som sen har hjälpt till och se till att en del av dem kommer till museet. Men typ med 25 års fördröjning. Så att det var en liten sådär intressant sideffekt av den här utställningen. Du har redan nämnt det att det var många starka kvinnliga konstnärer med i utställningen. Men var det någonting som du då liksom tänkte på ur ett sånt där feministiskt perspektiv? Att ja, de representerar det. Eller kom de in bara därför att de helt enkelt var starka konstnärer som var självklara för konceptet? Alltså både och, får jag väl säga. Jag menar, det är självklart det senare i grunden. Men det var ju också någonting som ja, alltså genom att jag var vän med flera av de här konstnärerna och som var, alltså, uttalade feminister, så var liksom, det perspektivet var ju givet. Och det var ju också ett val vi gjorde när vi, alltså, katalogen är ju liksom i någon sorts trestegsraket, skriver jag, tror jag skrev det i förordet till den, att den har liksom en inledningsdel som handlar om, ja, hur världen har, vad som har hänt i världen på något sätt, som en sorts bakgrundsmålning till den, som jag säger så här, den kan ju alla som vill läsa någonting läsa. Och sen så har jag en, fortsätter min essä, och då börjar jag borra lite mer i teori och konsthistoria och så där. Och sen är det ju då för de som verkligen vill fördjupa sig, tredje steget, så är det ju tre essäer som du nämnde, och en av dem är av en kritiker som heter Kate Linker, som skriver precis om det feministiska perspektivet. Och det var ju någonting som vi sökte upp henne och bad henne göra, för att hon hade positionerat sig, så att säga, för just att artikulera den sidan av de här konstnärernas arbete och den här generationen. Så att det var ju någonting som var liksom naturligt att man skulle artikulera, i och med att de var med, att det såg ut som det gjorde. Jag undrar om du kan berätta lite om hur kommunikationen med konstnärerna gick till 1987. Var det brev eller telefonsamtal, eller var det tidskrävande etc.? Ja, men alltså, om man tittar i den där montern här ute, jag vet inte om man kan, så kan man ju se att till exempel Gretchen Bender skrev handskrivna brev i bläck som skickades på post antagligen. Det kan ha varit, jag tror inte vi hade fått en fax på museet ännu då. Nej, jag tror inte det. Jag tror att den kom något år senare. Jag tror att vi faxade möjligen med
när jag jobbade med Walter de Maria-utställningen tror jag att vi faxade. Men jag undrar om det fanns fax. Det man gjorde när man ringde förstås. Vilket ju ofta, och det var ju landlinor så man fick ju aldrig tag på någon. Eftersom folk aldrig är där telefonen står. Allra minst om man är i ateljén och jobbar och såna här saker. Och sen var det ju intressant, det här var ju normal museipraxis. Museerna hade en ganska hög räkning för telegram. Alltså när det var riktigt jäkla bråttom och man behövde ett besked, då skickades ett telegram. Och sen så hade du börjat uppträda de här, DHL var någonting och FedEx var något nytt modernt som man också då, och det var ju kostade ju skjortan, så man fick vara väldigt försiktig med det. Men det var mödosamt så där. Och sen så reste vi ganska mycket och jag åkte till New York och hade liksom så här förstås ateljébesök och så där och kom överens om saker och ting. Men det var ju jädrans manuellt alltså. Vilket är både stressande förstås och det här är ju en allmän diskussion om, men både stressande och rätt lugnt, därför att när man har skickat iväg liksom, då vet man att nu tar ett bra tag tills man får ett svar, i mellantiden så liksom man kan inte göra något. Och det är rätt skönt. Jag tror att curatoryrket har på sätt och vis blivit mycket stressigare genom att man inte har de där liksom långa ledtiderna i kommunikationen. Men så var det. Nej, men det syns i den här montern som sagt var. Handskrivna brev också. Så. Jag har ett spörsmål. Ja. Den tredje katalogtext som vi inte har talat om, Craig Owens katalogtext. Alltså nu har vi talat om den här, vad ska man säga, fraværet av kritik, eller att man vänder sig bort från kritik. Mm. Men Craig Owens, han skriver om Daniel Byrenia, men han skriver också om Michael Ascher och hans hake. Mm. Som ju inte är med i utställningen, men ju som också representerar sådan en mer, vad ska man säga, kritisk form för institutionskritik. Alltså det är någon ganska, vad ska man säga, ortodoxa kritiska troper i deras metoder där. Hvordan kan du fortælle om Owens text? Alltså jag har inte läst om den nu, ska jag säga. Jag kom inte så långt i mitt läsande. Men alltså Craig Owens blev ju, Han var ju en av de riktigt poststrukturalistiskt influerade kritikerna som blev mer och mer strikt politisk. Egentligen gick ifrån det här att tänka dekonstruerande till att egentligen gå tillbaks till en starkare politisk position under 80-talet. Exakt vad, nej, jag kan inte säga så mycket mer om texten nu i och med att jag har en inte så här akut minne. Men alltså, jag var väldigt glad att han ville skriva, därför att han var ju en av nyckelteoretikerna kring den här kretsen och en av nyckelskribenterna i den här tidskriften Oktober och så vidare. Också. Men jag tror inte jag kan ge något bra svar på. Ja, nej, det är en intressant kontextualisering och implosion och så den ger en annan riktning också för några av de. Ja, men det var viktigt tyckte jag så att det kan man ju säga att det är en tidigt försök i alla fall att inte, jag vill ju att utställningen inte skulle vara dogmatisk. Och jag var ju nog rätt kritisk mot andra som talade om, det sa jag inledningsvis, men om postmodernism och sådär som liksom som det nya sanna som man kunde liksom predika om. Va? Alltså det var ju inte så att gå från en tro till en annan. Nej. Utan det var ju snarare så att sluta tro som det handlade om. Nej. Skulle jag säga. Ska vi nöja oss med det? Eller är det någon som har en? Ja, men vad bra. En allra sista fråga. Ja, eftersom vi har uttömt det andra nu så tänkte jag att det kunde vara roligt att höra lite grann. Ja. Vi har ju varit i Hongkong och sett det fantastiska bygget växa upp ur marken. Mm. Och att höra lite grann om dina erfarenheter om att jobba där mot att jobba i Europa.
Ja, visst. För jag kan säga några ord om vad det här projektet är. Det som jag ägnade typ nästan 6,5 år av mitt liv åt. Och som fortfarande inte har öppnat, utan ungefär 2 år till öppningen. Men jag bestämde mig för att kliva av. Det säger väl någonting kanske om erfarenheterna i och för sig. Att det är otroligt mycket lättare att ha Daniels jobb än att ha motsvarande jobb i Hongkong, kan vi säga. Det här är som lätt, det är som champagne här. Det är bara händer på något sätt. Alltså jag brukade säga faktiskt det att i det här Hongkong-projektet, som jag strax ska berätta vad det handlar om för de som inte är fullt insatta, att jag brukar säga det att vi har liksom åstadkommit, och vi åstadkom liksom allt vi hade föresatt oss att göra. Och vi har inte kompromissat någonting, så är det verkligen så där. Men varje steg vi tog, ska jag säga, krävde minst fem gånger mer möda, argumentation, fighting och så vidare för att åstadkomma det. Man tror att allting händer snabbt och effektivt och så vidare på en plats som Hongkong. Men när det handlar om offentliga medel som det här var, så är det raka motsatsen. Det är trögt, byråkratiskt, politiserat och förstås också mycket mindre kunnigt. Man måste bevisa att man har ett gott argument för varför man ska göra någonting som vi tycker är självklart här. Eftersom det är första gången det görs liksom på riktig skala och fullt seriöst där. Men det vi försökte göra, eller försöker göra, och som jag tror kommer att lyckas, det är ju egentligen att skapa ett museum som är väldigt, väldigt ambitiöst. Tittar på världen de sista 70 åren ungefär då, så inte lika lång historia som Moderna Museet eller Tate Modern eller MoMA, men ändå tittar på världen från ett annat perspektiv än Europa eller USA. Men och tittar på, okej, om vi har den här, inte bara konsthistoria i det här fallet, utan arkitektur, design och film och rörlig bildhistoria. Om vi då liksom står i London, så ser det ut på ett sätt, och det är ganska likt hur det ser ut om man står i Paris eller om man står i New York eller om man står i Stockholm. Alltså historien utvecklar sig på likartade sätt ungefär, va? Men om man nu åker runt jordklotet, så ställer man sig i Hongkong och så tittar på samma värld, samma tid. Vilka saker blir plötsligt mycket viktigare? Vilka blir mindre viktiga? Vilka blir inte viktiga alls? Och vilka historier måste man kanske nästan skriva för att de inte är skrivna, för att det ska var meningsfullt sett ur det perspektivet. Så vi försökte då att jobba, alltså det är fortfarande pågår ju då, jobba att bygga ett museum som på något sätt kristalliserar, berättar historien om de sista 70 åren sedd ur ett Hongkong, östasiatiskt perspektiv, men verkligen med en, och skriver in det som har hänt i Kina, Japan, Korea och andra delar av Asien i en global historia. Så det är ett enormt egentligen forskningsprojekt och ett enormt sån här kuratoriellt projekt där man och det här handlar då om att bygga team först som kan göra det här, bygga en samling utifrån de idéer som man utvecklar, sen bygga ett hus som man kan visa samlingen i och göra utställningar i och så vidare. Och det är ett jätteprojekt. Så att vi hade ju, pengarna kom från Hong Kong government, alltså den här speciella enheten inom Folkrepubliken Kina. Och vi hade ungefär 8 miljarder kronor att arbeta med, som fanns från början så att säga, som var då rätt mycket går åt till byggnaden. Det är väldigt dyrt att bygga där och det är ett väldigt stort hus, men sen också handlar om att bygga en samling. Och sen har vi till det då, så samlingen har vi väl lagt kanske 1,5, och sen så också ha ett program längst till. Så vi har faktiskt gjort utställningar. Vi hade ju moderna museet Karov här, säg att vi har gjort det, men i mycket större skala intensivt under alla åren, med alltså utställningar som har poppat upp på olika platser för att bygga en publik och så vidare under åren. Nu har vi också en paviljong så där på nära där museet växer upp, där vi gör små utställningar. Så det var liksom ett enormt ambitiöst projekt. Och när jag lämnade så var det ett team på ungefär 60 personer, varav ungefär 30 var intendenter eller curators.
utav olika liksom senioritet då förstås. Ungefär hälften från Hongkong, ungefär en fjärdedel från andra delar av Asien och en fjärdedel från väst kan man säga. Och nu har jag en efterträdare som jag är väldigt glad för som heter Suhanya Rafael som kom från Australien och som kör det hela vidare. Så jag kom just tillbaka därifrån häromdagen. Och det ser bra ut. Huset växer som du säger. Jag har faktiskt sett var inne i några av de första gallerierna som börjar liksom bli faktiska rum och sådär. Men jag menar ambitionen är någonstans att skapa en sorts kontrapunkt eller ett annat perspektiv, en annan aktör på något sätt som står som kan bidra till att balansera de historier som redan finns berättade och kanske också hjälpa till att så att säga, sätta lite standard för museer som ska byggas i andra delar av Asien. Ett stort hinder där är, bortsett från yttrandefrihetsproblemen som är stora i rätt många asiatiska länder, är ju att de är så nationalistiska. Och det konstiga och intressanta med Hongkong är att det, trots att en del av Kina inte har en nationalistisk agenda, så det är väldigt lätt att berätta historier på tvärs mellan asiatiska länder. Medan man kan, till exempel är det så att japansk och koreansk konst har de sista 40 åren haft mycket att göra med varandra hela tiden. Mycket konstnärliga utbyten och liksom koreanska konstnärer som är delar av japanska konstriktningar och sådär. Men om du åker till ett japanskt museum kan du bara se japanerna. Åker du till koreanskt kan du bara se koreanerna. Sen kan du se några enstaka västerländska konstnärer därutöver. Va? Men de liksom vill aldrig så att säga berätta tvärs över gränserna. Och det är faktiskt unikt för det här projektet att man, genom att det ligger i Hongkong, så har man den möjligheten. Så jag tror faktiskt att det här är ett museum som kan faktiskt göra en riktigt stor skillnad och liksom så där landa med samma kraft nästan som när Centre Pompidou öppnade för 40 år sedan till exempel. Och sånt där. Jag tror att det kan liksom bidra till att ändra kartan lite grann. Så att, men det höll på att ta livet av mig, höll jag på att säga. Men det var så jädrans jobbigt. Så att när det var dags att förnya kontraktet så bestämde jag mig för att jag tror att jag vill ha ett liv också. Fast det var också helt fantastiskt. Alltså det, jag vill absolut inte ha det ogjort. Så är det. Och det öppnar alltså alltså slutet på 2019 är det officiella. Jag tror att det blir lite senare. Men så är det. Okay. Tack Lars. Ja, tusen tack till dig, Lars. Tack till dig. Tack till er. Tack för att ni lyssnade. Om ni frågar snällt kanske katalogen finns i bokhandeln.